Den medlemsägda banken JAK är en bank som inte tar ut ränta på lånade pengar. Men den ger heller inga ränta på insatt kapital. JAK-banken är en ideologiskt driven bank eftersom de anser att det är fel att tjäna pengar genom ränta. Jag tycker konceptet låter väldigt intressant och vill veta mer och besökte därför deras kontor här i Malmö för att prata mer om vad räntefria pengar egentligen är. Då är min fråga, vad är JAK-banken för något? Ja, och det kopplar lite med vad jag gör. JAK-banken är en medlemsägd bank. Alltså en bank som ägs av sina medlemmar. För att använda banken man måste vara medlem. Till skillnad från de andra kommersiella banker där man kan vara kund. Och sen det andra som äger banken. Här är det allihopa som vill använda banken måste vara medlemmar. Och förhoppningsvis ta ansvaret över utvecklingen av banken. Så vi är kring 38 000 människor i hela Sverige som äger banken tillsammans. Och av de där 38 000, det är en grupp som är kring 700 som är mer aktiva som driver banken framåt. Och som sprider idén i de olika delarna av Sverige. Och då, vad är själva idén bakom JAK-banken? Själva idén, för en viktig aspekt, det är just den där demokratins... att äga banken tillsammans. Men sen varför vi vill äga banken tillsammans, för att göra på vårt sätt. Och vårt sätt är att vi vägrar använda räntor med varandra. Alltså när man sparar i JAK, man får inga räntor. Och när man tar ett lån i JAK, man bara betalar de administrativa kostnader som behövs för att ha en fungerande bank. Men inte någon extra pengar som ska gå till konto till sparare eller till aktieutdelningar för ägare. För att det finns inga räntor till sparare och det finns inga utdelningar av kapitalet för ägare. För att ägare är vi allihopa. Så vi inte delar på vinst utan vi vill ha ju billigare lån desto bättre för allihopa. Men vad är det för fel på ränta? Det som är fel på ränta det är olika medlemmar kan säga olika saker. Såklart, men några gemensamma punkter när man pratar med olika JAK-medlemmar, en viktig sak är att ränta överför kapital från de som inte har till de som redan har mycket. Alltså, men ränta möjliggörs att en person som har redan mycket från början kan tjäna pengar på pengar utan att behöva arbeta och bli rikare utan att anstränga sig. På bekostnad till andra som anstränger sig och behöver betala en del av sina pengar till den där personen. Om inte jag missförstått så bygger väl egentligen hela det ekonomiska systemet globalt sett på ränta och även skuldsättning. Betyder det att ni är kritiska till dagens ekonomiska system som det ser ut? Inte som en helhet. Man kan säga att det är... Alltså delar av den ekonomiska system, av ekonomin, till och med av marknadsekonomi som innebär produktion, att personer som startar företag, som genomför ett bra arbete, som är betalt, och den där delen vi kritiserar inte. Det som vi kritiserar är den där spekulationen av folk som kan tjäna pengar på pengar, som är inbackad i den nuvarande system, men som inte... Den nuvarande systemet skulle kunna ta bort de där bitar. Den där är min åsikt. Kanske det är andra som tycker att nej, på något sätt den nuvarande systemet är så på något korrumperat att det går inte att förändra och ta bort de där dåliga bitar. Men jag tycker att vi kan vägra de där bitar och samarbeta och behålla de bra bitar av den nuvarande systemet. Hur fungerar då JAK-banken? Det finns många aspekter, men jag börjar på en av dem. Hur fungerar till exempel att spara? Att spara fungerar väldigt enkelt. Att öppna ett sparkonto och placera pengar månadsvis eller och då pengar växer inte. Då är det enkelt. Hur fungerar till exempel att ta ett lån? Där är det vi väldigt annorlunda från andra banker. För att vi har en lånekostnad. Andra banker också har en lånekostnad som de kallar ränta. Vi kallar det lånekostnad. Och den
vår lånekostnad är spikad från första dagen. Alltså om man tar ett lån på 30 år, till exempel ett lån på 100 000 kronor under 10 år, då den där lån har ett lånekostnad på ungefär 15 000 kronor. Under hela perioden du ska betala 15 000 kronor. I andra bankerna det finns ingen fast lånekostnad för att man binder inte räntor så längre tid. 10 år är den maximal tid som man kan binda räntor på ett annat bank. Men på Jack är alla lån som vi har, det här är en kostnad från början. En annan skillnad som vi har är att när man tar ett lån, den är kopplad till en sparande. Så det är obligatoriskt att spara i Jack samtidigt som man betalar tillbaka sitt lån. Eller att om man har gjort en sparprestation innan, då kanske man behöver inte spara parallellt till sina amorteringar. Men i en enkel situation, till exempel den där exempel från tidigare, 100 000 på 10 år, då skulle man i Jack, om man inte har sparat tidigare i Jack, då ska man under hela perioden, alltså 10 år, man ska betala tillbaka kring 800 kronor per månad. Man ska spara 800 kronor till på ett konto med ditt namn, som är dina pengar, men som du inte kan använda tills du är klar, och du är klar om 10 år. Och sen du också ska betala lånekostnad varje månad. Den där lånekostnad i början, i den där exemplet, är 250 kronor. Efter 5 år lånekostnad har minskat till 125 kronor. Och i slutet är det nästan 2 kronor, 1 krona, 0. Så varje månad man ska plussa de tre saker. Amortering, alltså att minska din skuld. Sparande och lånekostnad. I det här exemplet, om man plussar de tre, man kommer fram till ungefär 2000 kronor per månad. Det hela konceptet, den här lånekostnaden som jag har pratat, den är 3% av den aktuella skulden per år. Så det är väldigt lätt att jämföra med en konventionell bank, för att det uttrycks på samma sätt som ränta, som en procentsats av den aktuella skulden per år. Så varför ska man välja JAK? För det låter lite som att lånekostnad och ränta är mer eller mindre samma sak, eller? Det räknas på samma sätt. Skillnaden är att den ränta på de konventionella banker, när det är lån på långa period, de garanterar inte att priset är fast. Det är liksom, man köper någonting i en annan bank, man köper pengar, för att det är i alla fall det som man gör när man tar ett lån, att köpa pengar i förväg. Till en pris som är okänd. Det är som att köpa till exempel en cykel. Och jag kommer till cykelbutiken och de säger, jag frågar vad kostar cykel? Och de säger, i år kostar 500 spänn. Nästa år ska vi se. Så konstigt är det faktiskt på de konventionella banker. Man förbinder sig i en kontrakt med någonting som inte har en pris. Så fördelen med Jack väldigt tydligt är en överblickhet över hela låneperioden. Man är trygg att räntorna kommer inte att komma upp och ner för att vår lånekostnad är spikat från början. Så där är stora skillnader. Samtidigt att veta att ingen av dina pengar ska gå till för att växa i konto av folk som redan har mycket pengar. Inte ska gå till aktieutdelningar och inte ska gå till höga bonus till bankledningen. För att de har vi inte heller. Precis, för det är att fundera på. Att kan det inte vara så att... För jag menar, det kan ju vara så att hos en konventionell bank att räntan faktiskt kan till och med kan bli lägre än på JAK-banken, så man kan betala mindre för ett lån. Skulle du inte säga att det är mer av ideologiska skäl som man väljer JAK-banken, just som du nämnde sist, att man inte vill att ränta ska generera mer pengar hos de som redan har pengar? Ideologiska skäl är en annan aspekt. Jag skulle säga en kombination av ideologiska skäl. Att satsa på någonting som är liten och därför kanske är lite dyrare i jämförelse än de storskaliga banker. Men också den där långsiktigheten. För att den kanske 2,2% ränta som en konventionell bank kan erbjuda idag, den är en 3 månaders löptid. Så efter 3 månader, det ska revideras. Och ingen säger att det inte ska vara 10 om 5 år. Och då har folk gjort sina kalkyler och plötsligt kan man inte betala sitt lån för att den har kommit upp jättemycket. Så det är både en blandning mellan ideologi och långsiktighet.
Avslutningsvis, hur jobbar ni för att värva nya medlemmar och sprida er ideologi, kanske man kan säga? Den sista frågan kopplar jag med just vad jag gör med min tjänst i Jack. För att hur vi jobbar är genom att utbilda oss, utbilda våra medlemmar i hur Jack fungerar. Och på det sättet, det här är dubbel syfte. Den ena är att de medlemmar är bättre förberedda för att ta plats i föreningen, deltaga i demokratiska processer. Men också att de kan sprida Jack i sina lokala områden, i sina arbetsplatser, i sina familjer, vänner. Medlemmar som kan hur Jack fungerar och vet varför de själva är medlemmar i Jack, de kan sprida det till andra.